Strykmått. Ett strykmått är bra att ha för att mäta kanter eller rita linjer efter kanter. Nu ska jag visa hur man kan använda det. Man kan justera den här linjalen, hur långt det ska vara mellan kanten. Sätter i pennan i det lilla hålet så att pennspetsen kommer ut där i mitten. Nu om jag skulle vilja ställa in 2 cm så sätter jag den yttre kanten på 2. Då är det 2 cm mellan pennspetsen och kanten. Sätter träbiten mot kanten och så drar en rak linje 2 cm in. Bra. Om jag istället skulle vara intresserad av att dra ett streck på mitten, då får jag justera så att pennspetsen ritar ungefär på mitten. Och så drar jag ett litet streck och testar. Så är det där mitten. Jag får se. Jag vänder min träbit om. Och ser. Möter linjerna varandra? Nej, inte riktigt. Då är jag inte på mitten. Då får jag justera lite. Då får jag ändra så att vi hamnar på ett annat ställe. Gör ett nytt streck. Vänder träbiten om igen. Aha, nu är det på mitten. Då kan jag dra mitt streck.